jag var liten kunde jag trolla. Jag kunde göra underverk. Det fanns ingenting jag inte kunde göra. Det var innan de lärde mig att jag inte kunde. Så jävla märkvärdig har det inte blivit att du inte känner igen en gammal klasspolare. Jävlar vad kul vi hade det. Du har inte förändrats ett dugg, du är precis lik. Det håller jag inte med om. Satans perkele, vad ligger du där för jävla unge? Och så ska vi som vanligt avsluta med roliga timmen. Ja, fröken. Mamma. Lillebror är röd i ansiktet. Tyst ung och stäng ugnsluckan. Nej men Lidla, uppmana honom inte. Det här är ju bara dina grejer. Det här kan du bara inte slänga. Och så börjar vi lektionen med att skratta åt tjocka gutter som inte kan komma över flinten. Jag kan väl för fan inte ringa Jenny. Vi har ju inte pratat på 40 år. Om jag kunde förstå varför de ska vara så stygga mot Thomas. Ni bara förstår allting! Jag hälsar Johan Lindström, en god gruppe. Så han var världen som jag växte upp till.